så här inspirerande eller på så här improviserat klipp ute i skogen här. Jag fick bara en sån fantastisk fin insikt jag vill dela med mig av. Jobbar mycket med hjärta nu, hjärtandning och så vidare. Öppna hjärtat för mig har alltid varit en, alltid, väldigt länge i alla fall, varit en väldigt grundläggande nyckelgrej att göra för att faktiskt må bättre och faktiskt få förståelse för det mesta. Och jag insåg nu, när jag öppnar mitt hjärta, det är som att jag tänder en lampa. Baboom! Lampa, eller en sol, vad man nu vet, som skiner och faktiskt skiner igenom alla illusioner, alla skal, alla masker till exempel en person har framför mig. Så genom att verkligen fokusera på mitt hjärta, andas genom mitt hjärta, så tänder jag en lampa som faktiskt visar det fantastiska i den här personen jag har framför mig. Vilken grej, va? Pröva det, få se vad du tycker. Du kan väl skriva någonting i kommentaren under det här klippet som jag hoppas kunna lägga ut på något sätt. Så, öppna ditt hjärta, tänd lampan, tänd solen och se igenom alla masker och skal och roller vi har. Vilken grej.